Tinkka ne frommo. En yhtä! En yhtä! Ota siin. Sorry. Var har du dem? Viinikka stanna! Stöd er Virén, vänta! Klar! De rycker! Ni får ta fram stöten för det kan inte skjuta så mycket annars. Ja, den ligger bort där. Jag tar över! Stöder! Håll med dig, Finier! Själva! Bara och ben! Viinikka bakåt, hela honom! Med dig! Ni behöver ta. Kan man dra på här? Kontakt! Efter buskaget på kullen! Sårad här! Träff, träff! Springer jag. Kan ni täcka mig? Viinikka, Viktor, Kippi, framåt! Bra!
Har du AK? Nej. Ja, ah, nice. Viinikka, kan du länka upp med Albin och se hur mitten situationen ser ut? Kör, jag såg honom springa in här någonstans. Jag ska söka upp honom. Vad vill du? Kom tillbaka hit sen. Jag måste få informationen in när jag kan pusha. Kör. I'm on it. Vänta, jag ska hämta info. Finner. Läge i mitten. Anmälan till Quintaro. Vad sa du? Anmälan till Quintaro via mig. Hur vill du? Hur ser mitten ut? Ska vi pusha? Jag tror vi är mitten vi kommer få gå i. Se om du kan få Quintaro att lämna typ två personer som håller den sidan. Sen tar vi med oss resten och trycker upp här i mitten bara. I got it. Det finns mer personer där. Jag tror den är kvar någon där. Två, tre stycken kvar att täcka högerkanten, sen resten bara upp och pusha mot mitten. Tre! Vänster flanken på linjen sen. Kom igen, framåt! Viinikka. Jo. Yeah.